Vi fortsätter med logaritmer, eller 10 logaritmer, och nu ska vi se hur man kan lösa ekvationer med hjälp av 10 logaritmer. Först ska vi se hur man kan lösa exponentialekvationer. Det är när x finns där uppe. Och det har vi ingen strategi för hur man ska lösa än. Jag har ju visat att man kan rita fram det och sådär, men annars, hur ska vi göra? Ja, 3 upphöjt till x är lika med 27. Enklaste sättet, som inte alltid går, men ibland, det är att vi skriver om den här. Se till att den här får samma bas som den här. 3 upphöjt till x är lika med... Kan vi skriva 27 som 3 upphöjt i någonting? Ja, det kan vi testa. Om vi testar 3 gånger 3 är 9, gånger 3 är 27. Ja, men 3 gånger 3 gånger 3 är 27. Alltså blir det 3 upphöjt till 3. Om 3 upphöjt till x är lika med 3 upphöjt till 3. Ja, men det betyder att x är lika med 3. Eftersom de har samma bas så måste de där vara samma också. Så det är den enklaste vägen att gå. Men det här kommer inte alltid att funka. Ibland till exempel så ser det ut så här. Vi har 3 upphöjt till x är lika med 8. Nu går det ju inte att skriva den här som 3 upphöjt till någonting. Därför att 3 gånger 3 är ju 9. Så det kommer ju bli ett ojämnt tal. Så då måste vi få hjälp av någonting annat. Och det man kan göra då, det är att använda 10 upphöjt i. Det som logaritmer kommer ifrån egentligen. Så vi skriver om trean som 10 upphöjt i någonting. Och trean, den är ju 10 upphöjt i logaritmen för 3. Så det här är 3 nu. Så om man skulle slå det här på en räknare så skulle det bli 3. Och så sen skulle det vara upphöjt i x. Så det här är samma sak. Så gör vi samma sak med 8. 8 kan skrivas som 10 upphöjt i och så logaritmen för 8. Ja, vad hjälper det här oss då? Ja, för det första så, det här har vi hjälp av. Upphöjt, upphöjt ska bli gånger. Så det här kan vi skriva som 10 upphöjt i x gånger logaritmen för 3. Det är lika med 10 logaritmen för 8. Så LG, det är logaritmen. Eller 10 logaritmen. Och nu har vi samma... Basen är 10, så då kan vi egentligen stryka bort dem. Och då kan vi säga att x gånger log 3, det är log 8. Och de här två, det är ju tal som är, ja, inte helt tal så, men det är decimaltal, vanliga tal. Så för att få veta x här nu, ja, då måste ju den här bort. Och här är det gånger, ja, då måste vi dela med log 3 och dela med log 3. Försvinner det där. X. Nu skriver jag ungefär lika med. Inte lika med. Och så slår vi på räknare. Och då är nästa fråga. Hur slår man det här på räknare? Ja, det beror lite grann på vilken räknare ni har. Och hur knapparna ser ut. Jag kan skriva lite grann här på sidan. Det är olika vilken ordning man slår. Ibland slår man knappen log eller LG. Jag tror att det heter log oftast. Log eller LG. Och sen slår man siffran. I det här fallet 8. Och så delat. Och så log 3. Jag skriver inte upp det. Och ibland slår man tvärtom, då måste man slå siffran först och sen logg-knappen, hur den nu ser ut. Men det får ni kolla på eran räknare hur man gör. På iPhone tror jag att man slår siffran först. Så logg 8 delat i logg 3 blir ungefär 1,89.
Nu kan jag ju testa om det här stämmer. För menar, vi vet ju inte vad vi gör egentligen nu. 1,89, det skulle ju in där uppe. Så 3 upphöjt till 1,89. Hur mycket blir det? Ja, men vi slår det. 3 upphöjt till 1,89 med 7,9755. Ja, och jag har ju avrundat lite grann. Så det stämmer ju. Det blir ungefär 8. Så nu har vi en strategi för hur man kan lösa såna här när det är upphöjt till x. Så vi ska göra 2 stycken till. Ska vi se om vi kommer ihåg det här. 43,32 från boken. Vi ska lösa ekvationerna och en decimals noggrannhet. 5 upphöjt till x är lika med 12. Och hur skulle vi göra? Vi skulle se till att båda hade 10 som bas. 10 upphöjt till, och hade vi 5 där, då skulle det vara upphöjt till logaritmen för 5. Och så skulle allt det vara upphöjt till x. 12, vi skulle ha 10 upphöjt till, logaritmen för 12. Nu snabbar jag på lite grann här. Den här ska ju gångras med den. Och nu kan vi stryka bort 10:orna eftersom vi har samma bas. Så vi hade x gånger log 5. 10:an är borta. Vi har log 12. För att få veta x måste vi dela med log 5. Vi måste dela med log 5. Försvinner. X blir ungefär 1,5. Och här kan man ju testa igen om man vill sätta in 1,5. 5 upphöjt till 1,5 blir det ungefär 12. Det får ni testa själv. Nästa, vi har 3 gånger 2 upphöjt till x är lika med 15. Här har vi en siffra där. Den vill vi inte ha där. Vi vill bara ha någon siffra upphöjt till någonting för att vi ska kunna lösa exponentialekvationer. 3:an ska bort om vi delar med 3 på båda sidor. Försvinner 3:an mot 3:an. Vi har 2 upphöjt till x. 15 delat till 3 är 5. Och nu är vi i samma läge som på A. Vi ska skriva 10 upphöjt till log 2 upphöjt till x är lika med. Vi ska skriva 10 upphöjt till, och då blir log 5. Samma bas, då kan vi ta bort den. X ska gångras med log 2. X ska bli ensamt. Vi måste dela med log 2. Och dela med log 2. Stryker vi bort dem. X blir ungefär 2,3. Och man kan testa att sätta in igen. Och nu förstår jag att det här är väldigt nytt och ovant. Men om man förstår inte riktigt vad man gör. För det är ganska abstrakt det här. Men lär er metoden. Och jobba på och nöta.